Grattis! Tack så mycket. Berätta lite om tankarna idag. Nej, men det såg väl bra ut på föran tycker jag. Det gick lite sakta där inne i loppet. Då var man tvungen att kliva fram. Han svarade bra på maningarna och visade hela vägen in. Vad hade du fått för direktiv från stallet? Ja, det är väl inga direkta direktiv. Man får inte köra lopp, säger Erik bara. Hur ser det ut resten av dagen för din del då? Ja, men jag tycker det ser ut som det är lite halvchanser. Allt kan ju hända som sagt, men jag tycker det sitter halvintressant. Både lopp 7 och 8 framförallt. Lycka till och så får du en blomma. Tack så mycket.